Välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi ska ta reda på hur mycket mer energi det går åt att köra ett släp efter en Tesla Model 3. Jag kommer att göra så att jag kommer att köra en sträcka på en mil ifrån Sundhult ner till Gällared och ta reda på hur mycket energi det går åt att först och främst köra med eller utan släp helt och hållet. Sen tänkte jag att jag skulle köra med ett släp och sen det här släpet som vi har som en flexicab, där kan man fälla ner kapellet. Så då tänkte jag köra en tredje gång och se vad skillnaden blir när man kör med släpet nedfällt också. Rutten som vi ska köra ser du här på kartan ifrån appen A Better Route Planner, som är ett planeringsverktyg för dig som kör elbil. Sträckan är ungefär 11 kilometer och man ser på profilen, höjdkurvorna, att vi kommer att åka ganska mycket nerför när vi åker ner till Gällared kyrka. Så får vi stämma av där och se hur mycket förbrukning har blivit och hur långt det verkligen är. Och sen så klättrar vi upp in i skogen igen upp till Sundhult och så gör vi en avstämning där på hur mycket energi det har tagit att köra den här sträckan. Där står släpet och väntar på mig, men den får vänta lite till för första rundan blir utan släp och då kommer jag göra så att jag nollar så vi kan logga hur mycket energi det har tagit. Vi kör samma sträcka, samma kväll, så det är ungefär samma förutsättningar på alltihopa så vi verkligen vet och får relevanta data. Ja, då var vi framme i Gällared. Och då tittar jag på skärmen och ser att vi har kört 10,9 kilometer. Det har gått åt en kilowattimme står det. Och ett snitt på 108 wattimmar per kilometer när vi har kört hit till Gällared. Inte illa alls tycker jag. Nu vänder vi och kör tillbaka till Sundhult för att hämta upp släpet. Då var vi tillbaka i Sundhult igen. Siffrorna som står i vår körjournal är 22 kilometer. Sträckan fram och tillbaka. 3 kilowattimmar har vi gjort av med. Och snittet har varit 133 wattimmar per kilometer. Nu är det dags att koppla på släpet och så drar vi en runda till. Är väldigt smidigt med backkamera i Tesla Model 3. Så man ser var man har dragkroken och kan backa in till släpet på ett lätt sätt. Så där, nu är det fixat. Nu har vi kopplat på släpet där bak. Och så nollställer vi körjournalen så att vi vet vilket snitt vi får, hur mycket energi vi gör av med och vilken sträcka vi kör. Då var vi framme i Gällared igen, här har vi varit förut. Denna gången så hamnade trippmätaren på 11 kilometer. Vi har gjort av med 2 kilowattimmar och snittet är på 170 wattimmar per kilometer den här gången. Då var vi tillbaka i Sundhult igen. Jag tar och tittar i körjournalen, ser att vi har kört 22,1 km. Det har dragit 4 kWh och snittet är på 202 wattimmar per kilometer. Nu tänkte jag gå ut och kabba ner kapellet som man kan göra på den här flexikabben. Och så kör vi ett varv till Gällared och ser hur det blir. Sådär ja, nu har vi åkt ner till Gällared för tredje och sista gången. Med suffletten eller kapellet nedfällt. Tittar jag på data så står det att vi har kört 11 km. 2 kWh är det som vi har förbrukat. Och snittet är 152 wattimmar per kilometer. Vänder vi norrut, tillbaka till Sundhult igen.
Då var vi tillbaka till Sundhult för sista gången. Och jag tittade i körjournalen vad vi fick för resultat att köra med flexikabben nere. Och trippmätaren säger 22 km. Det har gått åt 4 kWh och snittet per kilometer är 182 watt-timmar. Ja, men då är det väl dags att titta på resultatet och jämföra de olika resorna jag hade här. Om vi tittar då så 133 watt per kilometer eller 1,33 kilowattimmar per mil får vi om vi kör utan släp sträckan fram och tillbaka. Ungefär 37% mer drog det när vi körde med släpet nere, 182 wattimmar per kilometer, eller för den som hellre vill ha det 1,82 kilowattimmar per mil. Och när vi hade kapellet uppe så drog det som mest, precis som vi trodde, ungefär 52% mer. Då hamnade vi på 202 wattimmar per kilometer eller 2,02 kilowattimmar per mil. Jag tycker det är rätt intressant att säga det på kilowattimmar per mil, för det blir ju lättare att räkna ut vad det kostar rent energimässigt, för du brukar ju köpa el i kilowattimmar, så då kan du räkna ut hur mycket det kostar på ett lättare sätt per mil att köra din bil med eller utan släp. Ungefär de resultaten som jag förväntade mig i alla fall. Hoppas det har gett någonting till dig som har tittat. Gillar du den här kanalen så får du gärna prenumerera på den och tycka till lite i kommentarerna så jag vet att det är någon som tittar. Annars så säger vi hej så länge ifrån Sundhult.